Det är fantastiskt att höra någon som sådär totalt behärskar sitt instrument. Det är många av oss som har drömt om att någon gång komma dit här. Nu ska vi spela någonting helt annorlunda, en av H.G. Carmichaels örhängen, eller Evergreens, Georgia on my man, my mind. Och det är en helt annan stil på musik. Och här kommer Per visa att han behärskar även den stilen.